Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna Look Fantastics månadsbox. Och det här är alltså Look Fantastics beautybox för maj. Och ni undrar då, men vi har inte fått april. Och det är helt enkelt för det har inte jag heller. Jag har ingen aning om vad Postnord har gjort utav det paketet. Men jag har oavsett inte fått hem någon Look Fantastic april. Så jag kan inte visa i den, men idag ska vi i alla fall visa maj. Och det känns jättekul. Jag har nya naglar, jag antar att det här är den första videon som ni ser. Med mina nya blå naglar, är de inte jättefina? Jag är i alla fall lite taggad, den här är så jävla fin. Undrar om Berina har, Berina är alltså min nageltjej. Undrar om hon har något naglack i den här färgen. Det kanske får bli nästa variant. Riktigt fin i alla fall. Så den här ska vi öppna då. Och jag har inte öppnat den än, precis som vanligt. Vad fan ska jag lägga allting? Så här ser den ut inuti, jag älskar det gröna. Är det något tema? Det är i alla fall Look Fantastic Beauty Box Edit, The Botanical Edition. Då ska vi se vad som finns i lilla Botanical Edition. Saker är gröna. Okej, vi börjar med att ta det största som ligger här då. Och det första är Magnitone London Wipe Out Eco-Friendly Microfiber Cleansing Cloth. Då ska vi se här. Removes makeup with just water. Älskar såna här grejer. Nu råkade en lapp ur. Älskar storleken på den här. Jag har jättemånga såna här olika varianter. Älskar konceptet. Mitt favorit, alltså jag vet att det står att man kan använda den här så sig själv med vatten. Min favorit är att man ser in en oljebaserad rengöring eller ett balm eller så på ansiktet och sen blöta den här och sen ta bort den här med. Snäll, jättebra. Älskar att det är en liten hängare så jag kan hänga upp den. Jättenice, den här kommer jag definitivt direkt att lägga i mitt badrum. How to remove makeup with just water. Som sagt, det funkar, men jag tycker att det känns lite onödigt för att man måste gnugga ganska mycket, precis som med sminkservetter eller så. Så jag gillar att ha någonting som löser upp det och sen tar man liksom bort det med handduken. Jättekul, eco-friendly också. Undrar vad det är som gör skillnad på den här då och andra microfiber. Superkul, ska bli jätteroligt att testa. Nästa produkt är ifrån märket Corres, jag tror att den säger så. Det här är deras, är det en face mask? Probiotic Superdose face mask. Med riktig Greek yogurt. Spännande. Whipped face mask to instantly cool, hydrate och nourish skin. Älskar ju återfuktande masker, alltså sådana som ger både fukt och lugnar och sånt där. Det är min typ favorit. Min syster fick en utav mig nu, en gel moisturizer som var mer för oily skin eller så, för hon är betydligt mer oljig och acne prone än vad jag är. Och hon har älskat den gelen. Och hon har pratat jättemycket gott om den. Så jag ser fram emot att testa någonting mer som kanske är mer gjort för min hudtyp. Jag antar att man inte säger Corres, för att det verkar ju vara som att det är grekiskt, för det står också på grekiska här. Och då undrar jag, jag kan inte en bokstav på grekiska, så jag vet inte. Ja, jag vet ingenting. Men det står i alla fall att den är synthetic fragrance free. Så de har inte någon tillsatt doft i den här, men den kan antagligen ändå dofta. 20 ml, jag ska sluta tjata, jättetaggad. Sedan är det ifrån Ico, deras brow gel, style och define. Nice, jag tror inte att jag har testat några brynprodukter ifrån Ico. I alla fall inte väldigt nyligen. Jag tror kanske att jag har testat förresten deras brynpuder. Men inte gelé. Jättekul. Åh, Ico är ett THG brand. THG är ju The Hut Group som äger Look Fantastic och Glossybox och så. Jag visste inte att Ico ingick i det. Men vad kul. Jättetaggad i alla fall. Brow gel. I'm excited. Nästa produkt är Hyaluronic Plumping Mist. Spray onto cleansed skin and pat until fully absorbed. Så det är alltså från märket Balance Me, deras Hyaluronic Plumping Mist. Ska vi se hur misten är. Jag vet att det är en hudvårdsprodukt, men den luktade jättegott, den luktade mycket. Ros kanske. Ja, den här känns jättebra. Misten var jättefin. Alltså så här, den mistade fint. Spray onto cleansed skin. I like it. Jag gillar sprayer överlag. Här har vi någonting stort från Avant. Det här är från märket Avant och det här är deras Ultimate Hyaluronic Acid Resurfacing Duo Moisturizer. Vi har fått ganska mycket från Avant tycker jag, både i
glossy box, i julkalendrar, i Look Fantastic och så. Jag tror, och jag är osäker nu, men jag tycker att jag har läst någonstans att anledningen till det, för det här är ett väldigt, väldigt dyrt märke, det är att de håller på att byta förpackningar. Jag vet inte om det är så, jag ska kolla på detta. Men oavsett så känns det jätte, jätte kul. Det är som sagt väldigt dyrt och det tänker jag är nice. Det här är i alla fall en det verkar nice. Det är shea i den, shea butter. Det vet jag att inte alla älskar, men min hud tycker verkligen om det. Glycerin, en fettig alkohol. Det är lite niacinamid, sweet almond oil, lactic acid, fragrance. Vi får se. Den här kommer jag definitivt att testa. Jättekul. 50 ml är inte heller så himla dumt. Alltså det är en full size dagkräm. Sist men definitivt inte minst. Det här är, åh, de här älskar jag. Vilken liten söt. Det här är Dr. Lip Tint Sweet Potato Pigment. Och det här är alltså en, Dr. Lip är alltså en läppbalsam. Ska vi se här. Det här är med färg då alltså. Med lite lite färg. Ska vi se här. Jag kanske inte ska, jag har ju läppstift komma på. Men jag tänkte om jag skulle ta. De här är i alla fall jättebra. Jag har flera sådana här, jag har den i mitt kit, jag har den i min personliga kollektion, jag har den i min handväska, jättebra. Det finns ofärgade också, det här verkar vara väldigt väldigt lågt färgad rosa. Bara för att ge läpparna lite mer att hålla på med. Jag tyckte det var en nice box, ska vi se här. Jag brukar inte öppna de här så ofta för att jag vill ofta se, du vet, eller vad man ska säga, jag vill inte få några spoilers. Men spontant bra, jag kommer behålla allt tror jag. Det är inte ofta som jag behåller allting. Mikrofiberkloffen, krämen, ansiktsmasken, den tänkte jag testa ikväll. Bryngelé, misten och läppgrejen. Jag kommer behålla allting tror jag. Den slänger jag i, ja. Brangelén får vi väl testa någon gång här. Bryn, eller läppbalsamet slänger jag i handväskan. Den här ska jag ställa i badrumsskåpet direkt. Jag använder ju hyaluronic acid i stort sett varje dag. Och då behöver man en återfuktande mist på så att den inte snor fukt ifrån huden. Supertaggad hörni. Super super rolig box, älskade färgvalet. Riktigt riktigt nice faktiskt. Har ni prenumererat på Look Fantastic någonting? Jag vet att vi brukar prata om det här mycket, vad som är den bästa boxen, och jag tycker ju givetvis Look Fantastic. Har ni varit sugna? Är ni sugna? Kan ni inte berätta lite tankar hur ni tänker? Varför tittar ni på de här videorna? Tycker ni fortfarande att de här videorna är roliga, att jag ska fortsätta? Oavsett så önskar jag dig en fantastisk dag. Glöm inte bort att ha en väldigt bra dag. Ta hand om dig, var ute i solen, men håll dig liksom kanske lite i skuggan. Ta hand om dig jättemycket, så ses vi igen i min nästa video. Hej då!